Mörkret sänker sig över Vällingby och över den loge där han just nu gömmer sig. Inom sin tid ska strålkastarnas ljus fräta sönder hans sista hopp och ännu en gång blottläggas för den iskalla publik som tror. Allting bara är teater. Kom igen, så får vi det här överstökat. Du har vågat ut nu. Mm, och druckit har också. Ja, inte idag fan. Låt han vara. Kom. Så, livets vindar blåser hårdare. Så mycket som man gör han endast för din skull. Du som är vinterdag, du iskall. Ger han hela tiden något att bevisa. Han tar ett steg tillbaka, försöker andas, prata. Men det enda han får ut är att du bara tjatar. Och det är ingen idé att diskutera något mer. De snurrar runt i onda cirklar som bara drar dem ner. Han ser hur allting faller, hör massa snack och skvaller. Men hon vill forma honom till den där perfekta mannen. Emot rutorna nu. Där står de i varsitt fönster och bara stirrar ut. Ej, hör vad de säger, men jag hoppas de har fel. Ska vi aldrig mera leva? Vill du aldrig mera se mig? Inom din tid ska jag ge det jag kan ge. Båda tänker likadant. Du kan inte ens bete dig. Hör vad de säger, men jag hoppas de har fel. Ska vi aldrig mera leva? Vill du aldrig mera se mig? Inom din tid ska jag ge det jag kan ge. Båda tänker likadant. Du kan inte ens. De börjar tvivla på att ingenting kan bli som förr. Han ställer till en scen, drar och smäller i en dörr. Hon bara skäller, slutar aldrig skrika. Hon ber han dra åt helvete, det är bara att smita. Nu får de aldrig veta vad de kunde nå. Men båda skiter i det där just nu ändå. För ingenting känns bra nu, det är alltid som det är. De går i tankarna, allt det som händer det får ske. De borde sätta sig ner. Cirklar och bara väntar på ett slut. Hey, hör vad de säger.